Uppgift nummer 8 då. Efter en löneökning på 3% fick Jakob 900 kronor mer i månadslön. Hur stor var Jakobs månadslön för höjningen? Ska vi kolla på här. 3% större är ju motsvarar 900 kronor. Det vill säga, om vi ska tänka på 1% nu då, då har vi 300 kronor. Varför det? Då dividerar det med 3 med 3. Och det vill säga har vi 100%. Då är det motsvarar 30 000 kronor. Så jag ska skriva här 30 000. Finns det något annat man kan räkna den då? Jo, ja, 0,3. 0,03 x, det gamla värdet då, alltså månadslön för höjningen är lika med 900. Det är också en variant. Så om vi dividerar med 0,03, så får vi x är lika med, om vi multiplicerar det med 100, så får vi 90 000 dividerat med 3. Så får vi 30 000 kronor. Det är en variant. En annan variant som jag har sett för mina elever är så här. 3% motsvarar 900 kronor. Och sen har vi 100% motsvarar, det vet de inte. Så skriver de x. Så gör man så här. X dividerar med 900 är lika med 100 dividerar med 3. Alltså den dividerar med den och den dividerar med den. Så multiplicerar man med 900. Så den här är x är lika med 90 000. Dividerar med 3. Så ser ni att det blir 30 000 också. Så vad det än ni gör så ser ni att det är 30 000 redan.